Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. I en tid då många kyrkobesökare stannar hemma för att de vill eller för att de måste, så behöver kyrkan hitta nya sätt för att få människor att samlas. Som en följd av detta så har nu Glimt TV inlett ett samarbete med Karlstads pastorat om att livesända domkyrkans gudstjänster från och med söndagen den 29 mars. Livesändningarna kommer att finnas tillgängliga på Svenska kyrkan och Karlstads pastorats hemsida. Och länk till sändningen, den kan ni hitta under direktsändningar på glimt.tv. Under veckan efter den livesända gudstjänsten på webben så kommer den även att sändas i efterhand på Glimt TV, måndag till söndag klockan 11. Det är ju en liten besvärlig tid där nu, kyrkan, era tankar. Ja, men alltså det är ju under tider som är så här turbulenta som de är just nu, som kyrkan kan vara relevant. Kyrkan när den är som bäst är ju ett rum för reflektion och eftertanke. Och om det är någonting vi behöver i vår tid, och inte minst nu, så är det ju reflektion och eftertanke. Så att kyrkans roll är jätteviktig i vårt samhälle just nu. Det här att många har samlats i kyrkan annars, men nu är det lite speciellt på ett annat sätt här. Hur tänker ni det? Jo, men alltså det är ju det som, vad som händer när Folkhälsomyndigheten säger att de avråder 70 plus att ge sig ut och så vidare, gör ju att det påverkar. Vi ser ju här i domkyrkan i Karlstad till exempel hur färre går i gudstjänsten och sådär. Så och då har vi sagt att då ska inte vi ställa in, utan vi ska ställa om. Och det här som vi jobbar med nu, det är ju ett sätt att faktiskt ställa om så att vi ska kunna fortsätta, fast på ett annat sätt. Annars kommer gudstjänsterna vara precis som de brukar vara då? Ja, vår intention är att gudstjänsterna ska fortsätta i den mån det går. Jag hörde nu att något pastorat har fått ställa in någon gudstjänst för att en präst har blivit sjuk och så vidare. Och det är därför det är så bra att vi nu kan spela in tv-gudstjänster och sända varje söndag. Och även skärtorsdag, långfredag och påskdag härifrån Karlstads domkyrka och gå ut i hela stiftet. Många sitter ju hemma på kammaren och tänker, vad säger du om till en sån här dag som idag? Ja, men alltså det är ju så att redan innan det här inträffade så är vi ju det land i världen som har flest ensamhushåll. Och vi i kyrkan har ju sett att det finns väldigt mycket ensamma människor. Och det här stöter ju mina medarbetare på varenda dag. Men nu så har ju det här blivit eskalerat ännu mer. Och till det ska vi då lägga all den negativa information och alla de negativa nyheter som bara bombarderas in i vardagsrummen. Via radio, via tv, via media. I all välmening såklart. Men jag känner av det. Jag som är normalt sett ganska cool kan känna av att när jag vaknar på morgonen att man nästan har en klump i magen av detta. Och vad gör det då med de människor som är ensamma och som sitter själva på sin kammare? Så jag tror det är jätteviktigt med öppna kyrkor, med gudstjänster, och om man inte kan gå på gudstjänst så kan man ändå se det via tv. Gör vanliga människor lite positiv energi? Ja, lite så. Ge någonting annat än det här och bara någonting som är meditativt och som man bara kan liksom slappna av inför. Så jag tycker det är jätteroligt med det här initiativet med att Glimt TV och Svenska kyrkan kan sända det från domkyrkan varje söndag framöver. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.